Vad gör du i Kungsbacka? Jag besöker alliansbröder och mina partikollegor. Ja. Och har du varit i Kungsbacka? Okej, har du varit i Kungsbacka förut? Ja. Det finns ingen ort i Sverige jag har inte varit. För mig Kungsbacka har alltid varit en spännande ort. Mitt sitt försök att hålla avstånd åt Göteborg, inte hamna i samma län, vara kvar i Halland, vara sin egen särart. Mm. Hur går det för Moderaterna i valet, tror du? Det går bra, tror jag. Det blir samma skifte till... Jag tror att det blir en fortsatt koordinering. Viktigaste frågan som du ser Moderaterna har? Ja, det är den totala ordningen och redan. Det är välskött. Att det är välskött. Man får en känsla att det är välskött. Idag läste jag att Sverige var tredje bästa landet i världen att leva i, enligt Newsweek. Bland det allra bästa var det politiska läget. Står här. Har du hört det? Så modern nu och ju funnits också. Ja, det är de som hittade det där. Text-tv. Här tror jag. Här står det. Vi ser vilken sida det var. Jo, men han är lite. Nu har de tagit ut bort det här. Vi ska se om det står här. Sverige är nästan bäst att leva i. 104. Här. Sverige är det tredje bästa landet. Newsweek har tittat närmare på 5 kategorier. Hur bra land det är att bo i. Utbildning, hälsa, livskvalitet, ekonomisk konkurrenskraft och det politiska läget. Inom de 5 kategorierna ligger Sverige högst när det gäller det politiska läget i landet. Det får ni väl vara nöjda med. Vad vill du säga till Kungsbackaborna här nu? Alltså de som bor här i Kungsbacka. Har någon... Ja, jag vill säga det att... Jag tror att om vi ska se framtiden an, och det ska vi väl göra, se bygger framtiden på det som muffarna har, Sverige jobbar. Varje arbetad timme är det gagn för hela Sverige, inte minst de gamla. Där ni kan ställa lite frågor och Ulf ska prata lite om att det kan vara att driva val och peppa oss inför valarbetet. Det är öppet för alla. Det där var ju liksom ett föremål för kungabesök och lite av varje där ute, har man hört berättas. Jaha, ja. Nya Moderaterna, jaha ni gamla gubbar, det är verkligen något nytt över er. Än länge jag inte så gammal. Jag tänkte att vi skulle ha det lite så att vi ställer lite frågor och är in. Och tar det lite så här spontant. För är Alliansens politik det bästa för de äldre? Ja, det är egentligen ett ganska enkelt svar. För att allting som görs kostar ju pengar. Och det finns bara ett sätt att få fram pengar, och det är arbete. Och det finns ju knappast någonting som gläder mig mer. Jag var i Norrköping förra veckan och då hade en muff ett jättemöte för 1300 ungdomar, och de hade som tema Sverige jobbar. Och det som är absolut det viktigaste och det bästa för de äldre, det är att vi arbetar. Varje arbetad timme är till glädje för landets pensionärer. Jag har försökt att se vad är det de vill för framtiden med Socialdemokraterna, men jag är väldigt svårt att hitta det. Men nu kom det fram att de ville då sänka skatten. Ja. För pensionärerna. Samtidigt sa hon det att vi måste då hindra Moderaternas skattesänkningar. Dels ska vi återta skattesänkningar för de som arbetar. Det ska vara ett fjärde jobbskatteavdrag. Och sen ska vi stoppa det femte. Och det tycker jag är väldigt intressant som princip. För att vad hon säger är att ja, som Moderaternas skattesänkningar, de hotar välfärdens kärna. Jag vet inte om det här så kallade straffskatt för äldre. Det här är ju många äldre. Det är ett väldigt intressant uttryck. För Socialdemokraterna beslutar om en hög skatt. Sen sänker man den lite grann för pensionärerna. Men samtidigt säger man så, för ni som är pensionärer men arbetar, om ni arbetar, då får ni känna lite mer än vad ni gjort förut. Ja, då kallas det straffskatt för pensionärer, därför att de som inte arbetar får naturligtvis inte lite mindre skatt, och de gör ju inte det. Det är ju alldeles omöjligt då. På samma sätt kan man ju intellektuellt säga så här att ungdomarna då har ju idag
en lägre arbetsgivaravgift, som ni kanske vet. Den vill ju Socialdemokraterna ta bort. Ja, då ska de införa en straffskatt på de unga då i så fall. Eller man kan säga så här, när du nu äldre åker billigare på järnväg och på kollektivtrafik, ja, det är ju en straffskatt då, eller straffavgift till de som är yrkesverksamma som inte får åka så billigt. Det var riktigt. Det har aldrig varit så få som varit sjukskrivna som idag. Det såg jag häromdagen i tidningen, jag vet inte om ni såg det. Suger på Kärringön. Den ena har 24 kvadratmeter boyta och 1,90 takhöjd, så man får inte vara lång där inne. Slår man flintskallen i. Och vi skulle, om sossarna fått fortsätta med sin politik, skulle vi betala 150 000 kronor om året i fastighets- och förmögenhetsskatt. Det är fullständigt, det hade ju inte funnits en möjlighet. Och människor har ju varit tvungna där ute, var ju tvungna under sossetiden att sälja sina hus som de hade ärvt. Det hade varit så mycket, därför att kåkarna där ute taxerades. Det var någon här som kände en Niro. En Niro-gubbe här, jag vet inte om det var. Han har ju köpt en kåk där uppe för 20 miljoner. Och det där är ingen glädje för någon, för det innebär bara att taxeringspriserna ökar för alla andra. Det vet ni hur det är här. Så fort någon köper en kåk i Kungsbacka med ett högst taxeringsvärde, så noteras det av Skatteverket och så höjs alla era taxeringsvärden. Och det är inte villorna som betalar, utan det är den enskilde. Det beror inte på vilken inkomst man har. Nej, det är fullkomligt oroande. Så fastighetsskatten är vettig, men den måste ju vara så att människor har råd att bo kvar. Och det tycker jag den är idag. Nu betalar ingen egentligen med lite drygt 6 000. Och det kan man klara. Och ingen förmögenhetsskatt, det är absolut inget att säga om. I vissa delar av Stockholm kunde den mycket väl varit högre, tycker till och med jag. Men det är i varje fall normalt. Nu har ju sossarna, man vet ju inte vad de vill. Därför att det är som någon, klaga på oss. Det är som någon sa, det att skälet till att Miljöpartiet alltid har två språkrör med, de är ett litet parti och sossarna bara en, det är att på det sättet kan de framföra fyra åsikter. Och jag vet ju inte vad de vill ha, vad Miljöpartiet vill inte ha förmögenhetsskatt. Kommunisterna vill ha en hög förmögenhetsskatt och sossarna säger att vi vill ha en förmögenhetsskatt som vi vill diskutera. Och med vem fan de ska diskutera, det undrar jag för. Vem ska det är lite konstigt, Miljöpartiet är lite populär, men röstar man på dem så får man ju kommunisternas politik. Ja, det får man. Det är lite farligt. Per Öhman som vill vara kommunalråd. Nej, jag tänkte bara på det här med byssan på Kärringön. Ja. Då, där har man ju ändrat på, om man tar obebyggd. Om vi tar med även bara litet hus på en tomt, så har man ändrat det nu med det här. Men däremot inte på obebyggd tomt. Nej. Och det är ju en sak som många reagerar för i de här trakterna. Att man får alltså en ganska så saftig fastighetsavgift på de obebyggda tomterna. Mm. Och det där är ju någonting som man, jag kan förstå att det kan ha med spekulation och sådana saker att göra. Men det är, om man... Har man inte fast egendom så går ju hela tiden värdet upp i huset. Ja. Det är så det är, va? Och så det är ett bekymmer. Det såg vi alltid. Det vet ju vi som sysslar med tomträtt. Va? Jag menar, har man någonting på en tomträtt, tomträtten hålls den låg, så går bara värdet upp i huset. Mm. Och det förlorar kommunen på, det är väl det du irriterar dig på. Som gammal finansbaråd i Stockholm så vet jag hur det var, man skulle höja tomträttsavgälderna. De skriade som havsörnar hela gänget. I själva verket hade de ju lite fel, va? Det är ju så. Men det behöver vi inte tala om i valtiden.